jag funderar så här, så är det ju. Men för att återvända till det här uttrycket, för jag tycker så illa om det. Jag tycker så illa om sådana här schablonbegrepp som cirkulerar runt i debatten, som svartmålar Sverige. Jag har många kritiska synpunkter på svensk politik. Och jag har många kritiska synpunkter på svensk socialdemokrati. Och det finns mycket jag tycker ska göras annorlunda i det här landet. Det är för att jag tycker om Sverige. Jag tycker Sverige är värt en bättre politik. Kalla inte detta svartmåla Sverige. Det är en sån där billig socialdemokratisk. Men vad har du för belägg för att vi har Europas sämsta bilar? Har du varit i norra Grekland? Ja, jag har inte varit i norra Grekland. Jo, det har jag förresten, i och för sig. Har de bättre bilar där än i Sverige? Men titta på, jag menar, detta finns ju faktiskt statistik på. Ifall du tittar på omsättningen av bilar. Och det här är ju intressant. Det är därför det finns statistik på det. Det är därför att det har ju miljöpolitisk betydelse. Ju snabbare vi får nya bilar, ersätter gamla bilar med nya bilar, ju snabbare får vi en katalytisk avgasrening. Och i och med att vi har haft en dålig realinkomstutveckling i Sverige under lång tid, så har vi inte kunnat omsätta våra bilar lika snabbt som man gör i andra europeiska länder. Därmed har vi. Så Sverige har sämre bilar än norra Grekland, det är vad du försöker säga. Norra Grekland, jag har inte... Hela Europa, sa du? Ja, men jag talar om länder. Du kan säkert leta upp en buskabygd i något land där de har sämre bilar. Men jag talar faktiskt om länder i Europa. Grekland är ett land och norra Grekland är en del av Grekland. Norra Grekland är inget land, norra Grekland är på sin höjd en region. Carl Bildt, får jag gå över till familjepolitiken? Det är ju en fråga där ni moderater...